Kajsa Larsdotter var skriven i Gudhem i Västergötland. Hon var 43 år då hon gifte sig med änkemannen Nils. Maken försvann och dog senare i USA. Kajsa avled själv den 20 februari 1893 av blodförgiftning som en följd av rosfeber då hon var på besök i ryssebord där hennes son Fredrik Lundqvist var trädgårdsmästare. Det berättas att hon också hade en son som vistades i Tyskland, men det hade tappat kontakten. Han annonserade efter henne men fick kontakt med sin bror i Ryssebo först efter modens död. Han ska då ha varit så tacksam över att brodern skött om modern att han givit Fredrik en större pengasumma om 50 000 kronor. Fredrik som senare bytte efternamn till Litander var under sju år ägare till Eksjöholm utanför Eksjö. Ett ställan kanske köpte för dessa pengar. Det finns dock inga dokument som styrker något arv från Tyskland eller någon bror men man kan ju undra hur en ung trädgårdsmästare med fattiga föräldrar annars hade råd att köpa en så stor gård som Eksjöholm. I Kreugerkraschen förlorade han dock många av sina besparingar. Efter tiden på Eksjöholm flyttade Fredrik runt som trädgårdsmästare och inspektör på olika stora gårdar, bland annat Ösebygan i Stockholms län. Omkring 1941 hittar vi honom i Krokshult där han hade lite plantskoleverksamhet. Han dog 1950-84 år gammal och ligger begravd på Krokshults kyrkogård.